Now the pale morning sings of forgotten things. She plays the tune for those who wish to overlook the fact that they've been blindly deceived by those who preach and pray and teach. She falls short and the night explodes in laughter. And I'm a goddamn coward, but then again, so are you. And the lions roar, the lions roar, as we evaded and hollering for you. And I never really know what to do. Sometimes I wish I could find my role. I'd sit there and look at the deserted lakes, and I'd say, I'm a goddamn fool, but then again, so are you. And the lions roar, oh, the lions roar, and I never really knew what to do. Låten Lions Roar. Varsågod, Laila Wahlgren. Vilken utveckling, Jens. Herregud. De senaste två veckorna har du briljerat på scenen. Du har blivit mer självsäker. Din röst kommer fram på bästa sätt. Och jag älskar ju raspiga röster. Tack. Jag är så glad att du har skippat den där glamrocken. För det är det här du ska göra. Du var bland de bästa förra veckan. Och denna veckan är du nu, ta med tusan, bäst hittills. Det är tydligen så att snickaren från Märsta håller på att bli ett modeorakel. Vet du vad tycker du ska göra? Du ska gå tillbaka till den där fotbollsspelande hösäcken som sitter där borta och tala om för honom att man kan vara ett modeorakel och man kan fortfarande vara hur manlig som helst, för du vill förföra publiken och det syns. Det var grymt. Visst, du vill ha ett band bakom dig, det syns. Det är en solotävling Idol, men du klarar i alla fall av att leverera. Den här kvällen är din, Jens. Du är het. Åh, tack så mycket. Tack. Alltså, vet du vad du borde göra om jag får säga någonting, okej? Okay. Jag kan skita det. Systra Söderberg borde skriva en massa låtar till din platta för övrigt. De är så duktiga, de där tjejerna. Så. Kan man köpa aktier i dig? Ja, det kan man göra. För det skulle jag göra, för du står stadig som en limbalk. Fy fan vad du är bra. Jag tänkte säga en annan grej till dig också. Att, nu ska jag säga, jag skrev ner så mycket saker. Det enda jag kunde sakna, det var munspelet. Så hade jag fått 19 baggar i betyg. Så är det bara. Tack så jättemycket. Tack för henne.